Jag ska berätta lite för er om skillnaden mellan e-commerce manager och digital analytics specialist. E-commerce manager är vad branschen kallar för en generalistutbildning. Det innebär att man lär sig lite om mycket. Man får en överblicksbild om egentligen hela e-handelslandskapet. Allt ifrån e-handelssystem till marknadsföring, till försäljning, till affärsutveckling inom e-handel, optimering och se till att faktiskt kunderna handlar och att de kommer tillbaka och är nöjda. Sen så har man LIA-perioden om man examensarbetet att kunna fördjupa sig i det som man själv tycker är intressant. Digital Analytics Specialist skulle vi kunna säga är det som från branschen kallar för en specialistutbildning. Man blir specialist inom digital analys. Och vad är digital analys? Ja, det handlar om att faktiskt analysera det folk gör på webbplatsen och digitala medier. För att se till hur beteendet fungerar och att beteendet linjerar med det som företag eller avsändaren vill ha veta. Och få ut de här insikterna i organisationen. Det är skillnaden mellan de här utbildningarna.